Hej och välkomna till den här lilla testinspelningen av en slags videofokusartikel som jag tänkte göra på vikbara telefoner. Och då tar jag Huawei Mate XS, eller 10S, hur man ska uttala det, som exempel. Bara dela lite tankar om det här formatet, den här telefontypen. Dels tankar om vikbara telefoner generellt. Men också en del tankar om specifikt om Mate 10X eller XS. Då eftersom det är en, Huawei befinner sig i en speciell situation med tanke på mjukvaran som också påverkar det vikbara formatet. Så jag tänkte att jag skulle prata lite om det. Vikbara telefoner är ju tänkta att vara den nya stora förändringen i telefonbranschen helt enkelt. Och de blev ju uppmärksammade med Galaxy Fold. Men den har ju kantats med vissa problem. Om man ska säga det, uttala det milt. Men där har ju problemen varit relaterade till konstruktionsproblematik. Den har ju inte hållit ihop så där jättebra. Det har ju inte Huawei lidit av med Mate XS. De har ju lite av ett annat problem, mer av den mjuka karaktären. Men det som skiljer Samsungs Galaxy Fold-koncept från Huaweis Mate XS-koncept är att Samsung har en stor skärm på insidan som man viker ihop. Och då finns en sekundär skärm på framsidan. Medan XS har en yttre skärm som när du viker upp den så blir den en stor skärm på utsidan. Och det finns ju fördelar och nackdelar med det. Men problemet, ett potentiellt problem jag kan se med det här är att skärmen är ju hela tiden exponerad på utsidan. Och om du kan ju inte ha ett traditionellt skal som skyddar en vikbar skärm, en plastskärm som det egentligen är. I och med att den finns på utsidan. Med Galaxy Fold finns ju den vikbara skärmen på insidan, så då är den ju naturligt skyddad. Har ju visat sig att det inte räcker till ändå. Men konceptet är ju det i alla fall. Då är ju skärmen skyddad på insidan. Med Huawei Mate 10X finns ju inte riktigt det. Så det är väl en potentiell risk jag ser med det här. Men om man bara ska se till de vikbara telefonernas möjligheter, ser jag väldigt många fördelar med den här stilen som Huawei tillämpar. Du kan ganska enkelt gå från att ha en stor huvudskärm till en ännu större huvudskärm, vilket inte är fallet med Galaxy Fold, som har en ganska konstig, med dagens mått mätt, liten smal skärm på framsidan. Vilket den känns lite underlig att interagera med. Det problemet har ju inte med Mate 10X-konceptet. Oavsett om det är Huawei eller andra företag som implementerar det, så har det ju klara fördelar i vardaglig användning av telefonen. Och Mate XS, eller 10S, jag växlar väldigt mycket mellan de två uttalen. Det visar också på att man kan kombinera en vikbar telefon med en vanlig telefon med en normalstor yttre skärm. I en telefon som inte nödvändigtvis behöver vara så tjock. Visst, den här är tjockare än en vanlig telefon. Men den är inte ohållbart tjock. Och trots att Huawei har bakat in batteriet i den här smala remsan här bak. Som även hyser kameror och annat. Så uppnår den imponerande bra batteritid. Jag kan konsekvent ha den här igång flera dagar i sträck. Då ska jag säga att jag har inte mitt SIM-kort i telefonen, så jag använder den med över wifi. Och jag använder inte den aktivt hela dagarna. Men den har lika bra, om inte bättre, standby-tid som många andra telefoner som inte är vikbara och som inte bakar in sina batterier i en remsa på ena sidan, på baksidan. Så jag måste säga att Huawei har gjort ett väldigt
imponerande ingenjörsmässigt jobb på den sidan. En annan fördel med den här remsan är att när du tittar på film så kan du vila fingrarna på den remsan, vilket gör det väldigt bekvämt att hålla en relativt stor enhet med en hand under längre tidsblock. Jag har kollat på avsnitt som är 40 minuter långa på YouTube och liknande tjänster, och det har inte varit något problem. Och skulle jag använt en motsvarande vanlig platta utan någon sån här ergonomisk stödfunktion, hade det varit betydligt mindre behagligt, så att säga. Eftersom skärmen upptar hela framsidan har Huawei valt att inte stoppa på en främre selfie-kamera. Så, och lösningen för att ta selfie-bilder är faktiskt ganska smart. Istället för att försöka klämma in en skärmhålskamera på en del av den främre stora skärmen, har de istället valt att använda de bakre kamerorna. Och när du växlar i kameramjukvaran till selfie-läge, be kameramjukvaran att vända på telefonen så att du tittar på dig själv i en del av den bakre skärmen. Och det funkar faktiskt väldigt smidigt, måste jag säga. Jag känner inte att jag offrar någonting med den lösningen. Ett problem som det inte går att komma ifrån när det gäller Huawei är såklart mjukvaran. Det finns många appar som inte finns i Huaweis App Gallery, deras mjukvarubutik. Det finns, många av dem kan installeras via tredjeparts mjukvarubutiker. Vissa kan inte installeras, eller kan installeras men går inte att köra för att de förlitar sig helt och hållet på Google-tjänster och som ligger till grund för Android-telefoner idag. Det är väldigt många appar som tar för givet att Googles tjänster finns, och även om de kanske inte egentligen behöver dem så gör de det till ett krav. Så det är relativt sannolikt att du kommer stöta på en applikation som behövs, som du behöver och som kräver Google-tjänster och inte fungerar. Och för min del så en sak som att jag inte har en YouTube-applikation, så jag måste använda webbläsargränssnittet. Och där stöds det bara 720p. Jag använder Feedly, den här RSS-applikationen, väldigt flitigt. Den applikationen har jag haft väldigt stora svårigheter med att installera. Många av de här tredjepartsverktygen har inte velat installera det. Så jag använder det mycket via webbläsaren. Det funkar ganska bra, men det är inte felfritt. Det lämnar en del att önska. Och detsamma gäller ju videotjänster. Jag har lyckats installera några. Några har inte lyckats installera. Och det gäller alla möjliga typer av tredjepartsverktyg som jag bara tar för givet och installerar så fort jag kopplar upp en ny Android-telefon som inte fungerar här. Så då måste jag gå via diverse genvägar som våra medlemmar noterade när de testade P40 Pro nyligen. Att man måste ta en hel del genvägar för att få vissa saker att funka. Men rent hårdvarumässigt, rent ingenjörsmässigt är det här en smidig och bra lösning. Och oavsett om det är Huawei eller något annat företag som implementerar den här, så är det här en bra mall för vad vikbara telefoner kan vara. Så får vi se hur, om det faktiskt är Huawei eller något annat företag som implementerar den första riktigt, riktigt genomgående lyckade produkten på marknaden. Men det här var en liten introduktion och lite tankar om vikbara telefoner med Huawei Mate 10 XS som grund. Har ni några tankar och några andra produkter ni skulle vilja ha en sån här liten kort reflektion över framöver, så dela det i kommentarerna så ska vi se vad vi kan göra. Ha det gott. Hej då.